Tar av strusta fronten i hugsjonalega tjæsjon i fløyre ara tutsjond, kvasser og øyrendaleisur i tjætje. Annar i den borgerlige stavnamævren som vi spørskon humori og øyrendaleisur vi mersikon, det vi skåte vi skarspån etter sånn vi møståmannen. Hine tamara vinstra sinna i kiparen som skriver kvassagrøynar og debatterar bøynharst i lagtingsnon og i allmenna rumnon. Ole Breckman og Torbjørn Jakobsen, velkommen av Kvann Live. Takk. Nu är kanske Shetland huvudsattland att typ skulle checka sig kvad, men nu får det så också spela ja, men det är bara kända som kvasser debattörer. Är det en likeloder som tid av artistikon eller är det så att sitt helst vilja vara politiker? Eller? I halt det kom så såleis. Ta vanta jeg kanskje sinter av borgerligen låre og i 60 år ta jeg börja. Og jeg tok så likeloder nå på meg over blæstjåre. Og jeg halte at ta kanskje kveste svørene nok så nek ta jeg börja. Tog ikke ta hver dona, og det var mer om samband og kjølstor, og hette vi høyre og vinstra, dodde folk ikke rettelig, men det var sikkert kjøtt at nå, det var börja over at folk får jeg tåsa mer tannveien og hugsa mer tannveien. Det ble som en likeloder, inntil seit nye løyven og ta, og jeg får at bruka smyrjekannene sin til mer, for jeg får tingene jeg hente og genka. Torbjørn, hvordan er det naturligt for det å være kvasser og herrer? Ja, först man säger att är ju uppvuxen i en ungkvarv här och i Falka var äggvilliga bärsögen. Man har inte badlat ingen in. Lukka mycket goss i stövan över och där kan vi först vara en backdoiler, onkel det 4 månader. Och jag har ju en lite sönder Arvus ingång till den politiska skipan än Ole Breckman. Han är ganska mer en akademisk tillgång. Och med var jag äldre än Ole Breckman har ju kommit in i politiken och är ju en helt örungerande steg från undan. Här och i tingen må sägas äggvilliga harst och kontant. Då annars kan det få några avlägningar som är äggvilliga tjejligar. Och jag tror att jag är skipar i 20 år så var jag hejas var ju i lagloten att det var jag som skulle säga tingen då det skulle sägas och det blev lika som en pastor av de politiska profilen eller produkten som knappt ända in i den politiska patten i 1985. Nu nämnde jag alla Gusju och han kände det som han är att fylla näka väl av borgerliga politiska lauri in i maskineriet där han kom och jag hade ju ösni att lösningar Ryssland var inte särskilt väl för ta och i misskajs i halvfemsen och här krautes ösni näka väl av lauri och det ska inte ske att jag alltid man näka roll och jag vill omgående spalt näka ära roll än de rollerna som ger jobb. Ole Breckman, vad helt du att ger vi ett check att onkel kvassor och sida som det? Sannfører om at det en minnelote av folkene som virkelig hever innlitt i politikk, som skiler hva henter oppi i lagtingen og i landstøyen og i bøyravnen, bygdaravnen i Färjön. Og tog det nøyet og rett at du tåser så tøyelig mål som mulig. Da alt ligger og boltar inn i amine, og ingen hever en mening. Du har ongan profil, alle knøyvaner i skuffen er løyga og kvasser, så først du jag sover bors ur som alvaratos kvann frugata sætna part. Etla folksens rødt kvann kvarda høstkvald, eller hva det er. Det mest er jo sluter og vrød. Tobbe, vad helt du? Vad gör det vi tjänar att onkel är här och sida som det? Så är att man har sloppit in till alla så här pedagogiska och alla här pedagogiska checkmentarna här folk sitter i rundkretsar som då så får inte öter och tåsa bara fyra tåsa inte för att komma till några urslut så och man får samla upp hur som det var pengar ut allmänna och kommuner och andra brukt till svartaste evig och jag någon ara touch så vill jag säga att provokationen och så själv man främmer inte men provokationen oj en church kan göra att church flytsångram. Hade det som dumt så väl vi Torbjørn Jakobsen till Arne vid arbete samman. Sälja var det alltså i samgången samman. Sälja att vi sålt ju förjarnämnden på er. Table koppa och skåre, py in av bein ofta och vi klarar av det väl bara.